så den är så fet under hur fort den går. Ja, men jag vet inte riktigt. Jag har någon tidszon här nere. Så det, men, alltså, man hör ju hur fort den går. Alltså, men den är inte helmeten, man. Helmet? Hell no! No, I have my visa own. Nu, visa! Don't you see? I'm a viking. Yeah. Ah, she loves you, man. Gasa, gasa, gasa. Gasa. Okej, nu kör vi. Så jävligt. Det går inte alltid riktigt som man tänkt sig. Det är därför till att vara rätt försäkrad när du reser utomlands. Ta del av UD:s reseråd på Facebook. Trevlig resa.